Hallå, hallå, hej! Ska ni vara med och gå? För att jag själv vill komma ut och upptäcka, uppleva och njuta av det vi har. Men sen också kunna förmedla och påminna om det vackra vi har runt hörnet som är för oss alla. Ja. När vi än vill och hur vi än vill. Och det är ju verkligen så unikt och vi glömmer lätt av det. Och det känner jag själv, att man vet att det finns men man tar sig inte tiden. Nej. Eller man tror att det är mer komplicerat än vad det är. Ja. Ja. Jag har två barn. För mig, jag känner att det är väldigt viktigt att de ska känna sig trygga i att vara utomhus. Att det ska vara roligt och spännande. Och det gör ju barn ofta. De tycker att det är jätte... De hittar små projekt och de tycker att det är kul att balansera på stenar och hoppa och sådär. För att om man inte har en relation till naturen så, och inte tycker om att vistas ute, så tar man inte hand om naturen. Så jag försöker berätta för dem att man måste ta hand om naturen. Det är vackert med de här stora orangea bären. Jag tycker att det är jätteviktigt att man är ute mycket. Ja, min familj, ja. Jag brukar alltid gå på promenader och sånt. Och nu när ni vet hur saker och ting ser ut, kan ni gå ut och titta och leta efter skatter själva. Jag heter Karin Wiklund och jag jobbar på Länsstyrelsen i Uppsala med att bilda nya naturreservat. Vi står just nu i en väldigt sällsynt naturtyp. Vi kan ju se oss omkring. Vi ser att det är en tallskog. Det är helt dominans av tall. Tallarna ser ju inte så där jättegamla ut där vi befinner oss just nu. De är faktiskt äldre än vad man kan tro. Men det är inte trädens ålder som är det unika med den här delen av reservatet eller den här naturtypen. Utan det är istället en kombination av sand, tall och kalk. Det är det som gör det här så speciellt. Man kan hitta en del sällsynta växter om man letar ordentligt här. Det som gör det här området unikt, det är svampfloran. Det finns ett stort antal hotade, sällsynta svamparter här. Vi har en raritet här som heter lila köttig tacksvamp. Den finns inte på så många ställen i Sverige. Men svamparna, de behöver också det vi har pratat om tidigare. De behöver blottlagd, kalkrik sand behöver de. Och när det blir tjockt täcke av lavar, mossor, ris, då klarar svamparna sig inte. Det behövs störningar som man kan få till exempel genom att bränna. Men man kan också få det genom tramp. Tramp av betesdjur eller tramp av vilda djur eller tramp av människor. Och det är ändå en hel del människor som rör sig i det här reservatet, så de kanske skulle kunna hjälpa till och skapa den här lagoma störningen som vi är ute efter. Och att man ser att svamparna gynnas av den här lagoma störningen, det ser man när man går längs stigarna som vi kommer att göra. Där att fruktkropparna, de kommer upp precis längs stigarna, inte mitt på, utan i kanterna där det är lagom störning. Åh, vad vacker. Vad strand, vad härligt. Ja, visst är det härligt. Ja. Nu har vi Dalälvens mynning här som ligger här. Det är Sveriges tredje längsta älv. Den är 54 mil lång. Mm-hmm. Börjar upp i Dalarna och mynnar ut här. Det har varit en otroligt härlig dag. Det har varit en fantastisk upplevelse att få vandra så här tillsammans med er. Och jag hoppas att det har lett till att många känner sig stolta över det som finns här i trakterna. Och tänker sig, ja, men nästa helg, då ska vi kanske vandra lite. Det är min stora förhoppning och önskan. Så stort och varmt tack till er alla.